Spel in. Han gör det. There we go. Nej, du kan inte lägga in det. Magnus, kör. Nej. Nej, jag kommer inte. Okej, jag kommer in. Jag kör. Tastes like hell. Leroy! Nej, jag smakar bara gummi. Nej, jag har ju smakat fisk. Nej. Emil är klar. Emil är klar. Har du svart den? Ja. Alltså, fy fan vilka mer. Hur är det han? Han mår ju så dålig. Han då? Shit. Du är den andra var värre. Har du smak? Han mår ju så dålig. Har du smak? Hur dör? Alltså, vad gör ni? Jag menar, kolla nu. Fuck me. Jag tar min. Du åt det så. Nej! Det var flög ut. Ja. Det var riktigt nära på det. Shit. Man ska bryta på att bli här. Får jag en ny seriöst? Bara Simon kvar. Miriam, lämna du. Vi kan inte.